Eller tänk om jag bara gör spöket arg och så typ blir sömnen ännu värre. Okej, okay, jag kanske ska ta med mig några big block. Jag la några härifrån. Bara för att visa att eller i alla fall kolla om det är ett spöke där kvar. Okej, okay. Jag får ta något kvar då. Okej. Okay. Jag går rakt igenom han alltså. Det går rakt igenom det. Kan jag få ta något bygga här då? Ja. På den sidan också. Vad tog den pilen vägen? Jag är inte fast. Vänta det. Oj. Det är typ... Pilen typ försvinner. Det är ändå som att pilen på något sätt fastnar i något som är här. What? Huh. Det är intressant. För skjuter jag här, vänta, vi skjuter här först. Där fastnar ju pilen. Och sen skjuter vi här. Där fastnar han inte. Men just här fastnar han. Varför skjuter han i taket då? Den bara försvinner och sen bara fastnar han någon annanstans. Oj. Nu tappade jag. Det blocket där. Ja, det är skumt. Så här borta ligger spöket fortfarande. Jag är typ rädd för att vara här egentligen. För att jag är rädd för att något annat kommer klonas. Alltså en känd kommer klonas typ. Och jag kan visa också. Tack så mycket för att du hostar, Marcus. Jag ser att... Just det, detta var ganska sjukt. Nu har inte jag någon pilbåge på mig. Jag kan crafta en lite snart. Detta märkte jag innan idag för att det var en i chatten som ville att jag skulle testa detta. Att skjuta en pil på den. Lade till dig i autohost. Ja, tack så jättemycket, Marcus. Okej, okay, så ni vet ju att när man skjuter här så fastnar pilen. Och jag, skjuter jag här då fastnar pilen som vanligt. Men skjuter jag här nere ska se, så att den inte fastnar i taket. Hör ni det? Nu kom det ett ljud. Att det var som att jag skadade en villager. Det kom inte innan. Tack så mycket. Nu missade jag vem som följde det. Jag får kolla det. Vad hände med F3B? Jag blev så chockad med det ljudet. Är det inga hitboxar? Vänta. Det kom faktiskt inte innan. Jag kan förklara vad som hände innan. Okej, okay, så innan när jag sköt en pil här så fastnade den i typ någon millisekund och sen bara försvann den pilen. Som att den sköt ihjäl den. Jag kan prova det. Vad tog den vägen? Är den död nu? Nej. Den är inte död. Vad är den? Jag kan fortfarande inte sätta block här. Ni hörde väl också i streamen va? Att det var typ en villager som tog skador. What? Nu
Jag har skjutit från alla möjliga vinklar som går. Du dödade den sista fysiska form den hade. Ja, nu... Nu försvinner inte ens pilarna. Nu är det verkligen ett riktigt spöke. Kan inte ens skjuta igenom den. Eller nu kan man rätt och slett skjuta igenom den. Vad var det? Det var någonting mer någon ville att jag skulle prova. Vad mer kan vi prova? Det var jag vet att det var någon som ville att jag skulle prova någonting, men jag minns att jag typ sa att jag skulle prova det när folk var utloggade, bara för att ifall om så att inte typ saker börjar hända igen efter det. Vatten har vi testat och det testade vi på i video. Men det verkar inte funka. Jag måste prova detta igen. Och hjälp, nu tar vi sönder saker. Alltså, putta block över den. Ja just det var det. Putta block med piston. Det var det. Jag måste ge en piston. Om inte jag har en piston här borta. Hör jag nu villager, en villager som tar damage? Då alltså. Fast just nu, jag hörde ju det när jag sköt en pil och det är nästan ännu mer creepy. Okej. Okay. Oj. Bara kolla så att det... Hur ska jag göra det här nu egentligen? Jag måste typ... Kanske ska jag ta ett batteriglas där. Nej, vänta. Vad tänker jag med? Jag måste ju ha ett block här bakom. Det verkar funka. Jag håller på att göra lite... experiment på det här spöket, känner jag. Okej, den verkar fortfarande sitta kvar. Det kanske skulle låtit det blocket sitta kvar där egentligen. Gör om det. Okej. Nu är det helt täckt av block. Ska jag ta bort det här nu och se bara om det fortfarande blir samma grej? Är det fortfarande? Det är alltså verkligen ett spöke där. Den kan åka rakt igenom block nu. Det kanske han kunde innan också, men... Det här är så konstigt. Jag tror inte jag har något glas nu så jag... Det blir en sån där.